Vilken fröjd att få besöka så här många olika platser. Bakom mig har jag en väldigt känd byggnad för många kanske. Jag är i Vännäs vid tågstationen. Och idag hörni, då ska det handla om någonting som jag uppskattar extra mycket. Och det är renoveringar. Själv inte jättemycket erfarenhet av renoveringar. Jag drar mig för sånt som känns lite jobbigt. Men det jag gillar att titta på är just före- och efterbilder. Något som också är väldigt populärt på sociala medier. Vi ska besöka ett hem som Simon, mäklaren, sålde för ungefär 2,5 år sedan. Där de har genomgått en extremt stor renoveringsresa. Och jag längtar efter att få se resultatet. Så nu är det bara att åka med. Kan inte du börja med att berätta lite innan vi går in på huset vi befinner oss i? Vem är du och vilka är det som bor här? Kristoffer heter jag, är 39 år, bor här med min fru Sara och min dotter Hillevi. Hur, alltså när du fick se det här först, hur gick tankarna då? Ja, alltså, jag såg ju bara jobb och pengar. Men vi fick det såklart till bättre pris då. Men framförallt så ser man jobb. Mm. Man blir som lite, när man är i branschen, att man ser alla fel. Det var inte så att du såg möjligheterna? Frugan, hon såg möjligheter, jag såg bara problem. Men om vi börjar där, Simon, när du la ut och så, kan du inte berätta lite? Vi pratar om att det var ett hus med ett stort renoveringsbehov. Du som är här nu idag och får se det. Ja, det är fantastiskt. Det är ju knappt att man tror att det är samma hus. Nej. Så är det. Det är ju väldigt, väldigt kul att se. Och det är ju inte alltid att vi får den här möjligheten som mäklare heller. Såklart händer det ju att, jag menar, att det är någon som köper, renoverar och sen så vill de värdera om det. Det ska säljas om och sådär. Och vissa var ju kanske vanliga lite förut när marknaden var på ett annorlunda sätt. Men att man köper ett renoveringsobjekt för att renovera och sälja med vinst. Så att det är man ju också, har man ju varit på en del. Men jag skulle säga att jag har aldrig varit i ett hus där det har blivit sån här stor förändring. Och det är ju jättekul att se. Tyckte jag väldigt mycket om pardörrar. Var det här? När ni köpte? Nej, utan de hittade Sara på någon annons och vi köpte den. Jag tänker att Sara är ju inte här, din fru, och får berätta. Jag måste ändå ge henne mycket cred. Hon har haft visionen om hur det ska bli. För jag hade inte alls när vi var här och kollade. Nej, då såg du bara jobb. Ja. Jag kunde se så här, bara med riva den väggen, men inte, jag har inte riktigt den. Nej. Det är bra att man kompletterar varandra. Ja. Men det man slås av är ju att det är fantastiskt fint och harmoniskt. Och den här mixen mellan gammalt och nytt som är ganska svår att få till har ju hon lyckats med. Det har hon verkligen. Mm. Jag gillar det. Det är mycket så här skåp och sånt som känns som att det inte är köpt på Ikea igår. Det är köket som Ikea. Ja. Det här känns modernt, verkligen. Som sagt, den här väggen borta. Sen hade vi ju en vägg. Ja, den var ju här. Så var det ett sovrum. Precis. Och där var det en tät vägg också. Så där vi öppnade upp för att få liksom insläpp i tv-rum där inne. Okej, men en kort och koncis checklista till en kund som ska köpa ett renoveringsobjekt. Då skulle jag ju säga då, först och främst, gör en kalkyl. Nummer ett, vad kommer det att kosta? Nummer två, tänk också på de lite mer tråkiga renoveringar som behöver göras. Fönster, tak, det kostar pengar. Inte lika roligt som ett kök, men det ska också göras. Gör en prioriteringslista. Vad måste vi börja med? Vad tänker vi är viktigt för oss? Och sen, jag menar, om du kan göra saker själv, gör det. Du kommer undan billigare, du har större chans till ett bättre vinst på slutändan. Men lägg bort sånt som ska läggas bort. Tätskikt, badrum, el, sådana saker. Tack för att just du har tittat. Och vill du komma i kontakt med mäklaren Simon så har du hans mail här. Följ oss såklart på Instagram, där heter vi Umeå Living.